Men nu handlar det om fotboll. Jonas, hjärtligt det välkommen. Också, det kan vara lycka med fotboll. Mm. Fotboll är väldigt mycket lycka, passion och känslor. Hur mycket känslor lägger du in när du går ut på planen och dömer en match? Jag försöker hålla mig fri från känslor, alla former av känslor, utan bara ta rationella, kloka, logiska beslut. Inte låta känslor, rädsla, sympatier eller påverka av publik eller spelare. Men ganska svårt, va? Jättesvårt. Nu har jag dömt fotboll sedan jag var 13 år, så jag har dömt i 30 år nästan. Så jag har lärt mig att hantera det här från små matcher med lite folk till stora matcher med väldigt mycket folk och tv-tv. Är det där ett känsloläge som du kan plocka fram i övriga delar av livet? Att du går in i någon slags den neutrala position? Jag tänker med din fru så här. Nu blir han så här neutral igen. Jo, men så kan jag ändå offside. Du är ändå offside där. Ja, exakt. Jo, men så kan det nog vara. Jag kan ibland vara väldigt klar och tydlig och liksom tänka utan att blanda in allt för mycket känslor. Det kan absolut stämma. Men publiken är ju, de är ju idioter. Man hejar ju på, man ser ju, man ser det man vill se. Man ser det man vill se. Ja. Och du vet att det var offside och någon skriker domarjävel och så här. Tänker du inte någonting då, eller känner du inte någonting då? Nej, det är klart man kan gå in på en match ibland och så är det 79 000 som ropar och buar och skriker åt. Och så kan man tänka, hur kan 79 000 människor ha så fel samtidigt? Ja. Så står man där själv. Det är också som i livet i stort. Ja, exakt. Men jag vet ju om att fotboll rör upp så mycket känslor. Och man glömmer bort att titta med två ögon. Man blir så otroligt partisk. Man ser ju inte båda sidorna. Och det är en del av det hela att veta att det funkar på det sättet. Ja. Och att kunna stå emot och tro på sig själv att man gör rätt ofta. Och så man skriker, som publik så skriker man och sen garvar man åt sig själv efteråt. Ja, ja, visst. Och så kan man säga, oh, herregud, vad sa jag för någon? Så är det. Och nu står Europa inför ett nytt mästerskap också. Och är det extra roligt med de här mästerskapen? Ja, men det är klart att det är. De stora, som EM och VM, när alla pratar fotboll, alla diskuterar. Man, oavsett vem du träffar, ska jag, liksom, vad ska du göra? Ska du följa? Ska du åka ner? Det blir ju en stor snackis. Så att vara del av det som domare är ju en fantastisk upplevelse. Det blir lite av en domarkonferens också, för ni brukar väl inte träffas så mycket i vanliga fall. Men här så, hur fungerar det? Ni häckar tillsammans i ja, lilla, alldeles utanför Paris så samlar de 18 domare, eller vi har 18 domarkvintetter. Så vi är närmare 100 domare från hela Europa som samlas. Och några av oss träffas ju varje sommar på EM eller VM, eller om det är junior-VM eller klubblags-VM. Så vi lär ju känna varandra och spendera 6 veckor. Och vi bör lära våra kollegor om svenska midsommartraditionerna som vi nu har varit med om några gånger. Små grodorna typ. Till exempel, som vi körde runt en palm i Brasilien här för 2 år sedan. Vi får se vart det blir någonstans nu. Vi firar den både i Turkiet och i Warszawa. Vilken är den vanligaste liksom kollegiala problematiken som ni pratar om när ni ses så där allihopa? Vi pratar ofta inte så mycket problem när det dyker upp, utan när någon kommer tillbaka från en match kanske man går igenom en person som har haft en tuff match, men ger en kram. Vi vet hur svårt det är och vilka små marginaler det är. Vi kan prata om det när den personen vill prata, och det man enklast diskuterar med det är sina kollegor, för de har varit med, de vet hur svårt det är, och man kanske pratar en tekniskt och taktiskt, vad händer för någonting, hur mår du, hur känns det, och ge tips på man ska gå vidare. Men filmare måste ni ju snacka om det, alltså vi i publiken. Vi tycker ju verkligen, vi ogillar ju folk som filmar. Mm. Ni måste ju hata spelare som filmar. Ja, men det är det värsta som finns. Någon som försöker fuska, oavsett om det är på en fotbollsplan eller man spelar kort hemma. Det är ju så otroligt tråkigt. Mm. Men det viktigaste är att vi går in med en förutfattad mening. Att vi tror att någon är en filmare. För när jag ska bedöma det då, och mitt huvud säger han är en filmare, så finns det ju en risk att jag bedömer den spelaren efter mina förutfattade meningar. Det får ju filmarna ta. Det kan man säga, men rätt ska vara rätt. Men menar du att ni växlar inte sådana informationer till varandra? Jo, men det gör vi. Det är klart vi delar information när man har kollegor som har dömt lag tidigare. Vi ser ju alla matcherna, vi studerar, vi förbereds på matcherna. Mm. Vi får se otroligt många klipp på hur lag spelar och vem man ska titta efter. Så det är klart att det finns en förberedelse i det. Hittills, vilken är den knepigaste domarsituation som du har ställts inför? Jag dömde något som heter Meridian Cup 2003 i Egypten mellan Burkina Faso och Schweiz. Och visade ut 4 spelare i Burkina Faso. Och när man visar ut en femte, man blir mindre än 7 spelare, ska man bryta matchen. Och en spelare blev skadad och de vägrade att byta honom. Och jag skulle komma på, vad säger regelboken nu? Det var 30 grader varmt och alla skrek och det var ett väldigt liv. Vi avbröt matchen, vilket var rätt beslut att ta då, men väldigt svårt att komma till. Var det 50-50? Det var 50-50. Och det som var, nu har jag lärt mig vad som gäller i det fallet, framförallt så jag blev lugnare i en sån situation. Men 4 spelare blev utvisade, det var lite stökigt då. Men det var väldigt stökigt, ungefär som man kan ha på en säsong, men det var en turbulent match kan man säga. Hur ser fyskraven ut för en domare? De har skärpts enormt mycket de senaste åren. Jag är 42 år, jag ska ändå hinna med de här spelarna som är 20, upp nästan 25 år yngre ibland. Jag ska hänga med dem, jag kan inte be dem stanna upp, ta det lite lugnt nu för nu vill jag hinna med. Så att det krävs jättemycket av oss domare. Vi ska här ser vi ju ett
där är ett tufft pass. Det är ett tufft pass. Och det är inte bara fotboll att springa på en gräsmatta. Det handlar om att vara stark, smidig, skadefri. Orka springa i 120 minuter. Och ha en bra möjlighet att orka sprinta de här sista meterna som krävs. Hur mycket tid måste du lägga på träning varje vecka? 15-20 timmar kanske. Av olika slag. Det är löpning, styrka, smidighet, cykel. Alltså att ha en allsidig träning. Plus matchen sen. Så att det är jättemycket tid. Och på den här nivån, så vi är professionella domare, vi gör det på heltid. Spelarna har gjort det på heltid sedan de var 15, 16, 17 år i många fall. Så att för oss är det jätteviktigt. Mm. Finns det någon pensionsålder för internationella elitdomare? Ja, 45 har tidigare varit i åldern. Blatter tog bort det bland de sista besluten han tog i FIFA. Var det ett av hans bra eller dåliga beslut? Jag tycker att det är bra. Det var hans enda bra. Ja, jag vet ju om. Det handlar ju också om att tidigare hade man 45 år som en ålderstjänst. Men idag är fyskraven så hårda. De testar oss 8, 9, 10 gånger per år. Så att det går inte att mygla. Och varför ska man ta bort en domare som är 45 år som har erfarenheten? Erfarenhet är en merit i alla yrken. Framförallt i fotbollsdömning. Att då diskvalificera någon på grund av det. Är du så här nästan som längdskidåkaren att du liksom flyttar hemifrån så här, från snoriga barn eller barn så här, innan för att du ska bli sjuk? Och såna grejer? Nej, det gör jag inte. Utan jag lever ett fullt normalt liv med allt vad det innebär. Jag, blir man sjuk så blir man sjuk. Jag har peppar en historik av att klara mig bra. Och jag... Peppar. Ja. Du, har du fått något schysst mutförslag? Nej, aldrig. Det är, jag tror svenska domare i regel är väldigt... Du är för rik själv förmodligen. Ja, det... De kallar du inte dig miljonären så fort du är på utländsk tv? Ja, framförallt utländsk tv brukar spinna på det här. Nu är det en gammal nyhet här i Sverige och det tas ju upp ibland. Nej, alltså vi svenskar är ju, vi ligger väl i topp eller i botten på Transparency International. Så det finns inte de diskussionerna. Men frågan är då, hur du hinner med att liksom vara så väl informerad om trivia och liksom så. Det gick ju fruktansvärt bra På spåret, konstaterade jag, så satt hemma i soffan och njöt. Ja, du som vet hur svårt det är. Ja, exakt. Precis. Jag får någon slags panikkänsla i den kroppen när jag nämner det här namnet. Men gjorde du så, Jenny? Plugga stenhårt? Nej. Jag pluggade inte stenhårt. Jo, Jag liksom associationssurfade lite. Ja, men jag funderar, hur ska jag plugga? Och sen insåg att det går inte. Nej, men jag har ett ganska bra minne och jag tror att jag är ganska bra att prestera under press. Det är precis som att döma fotboll. Snabba beslut, inte bry sig om att det sitter 2 miljoner och tittar på det och alla säger men du har en fel. Och sen får man... Så att jag tror att den psykologiska delen var viktig. Ja. Men floder i Argentina och sånt där. Men har du något specialintresse då? När du sitter på flyget och ska vidare till en match, att då läser du europeisk efterkrigshistoria eller? Nej, det är dåligt med det. Mina kollegor tycker att jag borde läsa mer sånt, men det kan vara att man läser bara en tidning, en magasin eller något liknande. Alldeles för lite sånt egentligen. I alla fall om man vill komma långt, långt, långt till på spåret. Men det handlar om att snappa upp saker och komma ihåg dem snarare, tror jag. När går proppskåpet? Vad får man inte säga till dig? Det är snarare hur man säger det. Man kan ju gå fram väldigt lugnt och säga, gud vad jävla dålig du är idag, Jonas. Mm. Och så kan man springa fram till mig och vifta med armarna och göra samma sak. Och då kanske jag måste varna eller ge ett rött kort. Så viftet är... Alltså det kroppsspråket är oftast det som skickar ut budskapet. Det står ju förresten 90% av vad man säger. Så men... kommer fram och säger, vad har du blindhunden, Jonas? Ja, den står här bakom, kan jag säga. Då. Jag kan bita tillbaka i vissa fall. Mm. Men om man har den attityden, då kan jag väl skälla tillbaka på den spelaren. Om han i det fallet är mottaglig för det. I vissa fall kan jag bara springa därifrån. Man har du någon liksom personlig så här, kul tugg med någon? Eller liksom att ni, med någon spelare som... Liksom, nu, du vet att nu är han ute på planen, så nu blir det lite extra munhuggning. Nej, men det kan det vara. Det finns ju spelare som man vet man kan munhuggas med, som är snabba i käften och som kan gnälla på mig. Så här, gud vad dålig idag. Vem då? Ja, det finns ganska många. Jag säger ingen namn här. Jag får spara med dem. Men du säger spelaren så här, gud vad dålig idag, Jonas. Ja, men du har inte varit så bra heller. När passningen slog för 5 minuter, så jag var inte direkt klockren. Så att vi kan väl förbättra oss båda 2 i kvar dag. Och så kan man garva åt och så springer man tillbaka efter 5 minuter. Fan, nu är det också bättre. Nu får jag också läge att förbättra mig, eventuellt. Jonas, lycka till. Lycka till och hoppas att det inte är så mycket översvämningar och annat tjafs i Paris här nu när allting drar igång. Hoppas på det. Mm.